3032 eller 3215 eller 4126 eller 4127 beror på matte du läser. Ekvationen 2x är där med a. Ska jag titta på där. 2x är där med a är lika med x är där med 10. Här är lösningen x är lika med 4. Vilket värde måste a ha då? Så tar vi 2. Multiplicerar med 4. Är där med a är lika med 4. Är där med 10. Så tar vi 8. Är där med a är lika med 14. Så det betyder a måste vara 6. Därför 8 är där med 6 är lika med 14.